Sista chansen. 020 62 00 00. You keep your calls on hold while we're playing here, okay? Bastard. Vi söker över hela världen efter de allra finaste kaffebönorna. För att du ska få ett kaffe med fylligare smak och rikare arom. Suegas för kaffeälskare. Sverige har fått en ny radiokanal som sänder dygnet runt, landet runt, som spelar den bästa musiken från 60, 70, 80 och 90-talen. En radiokanal med snabba nyheter och intressanta programledare. Gör som Elving, byt kanal. Den här veckan kan du som har rika kundkort ladda upp inför nyårshelgen med en stor påse Twist till festpris. Kostar bara 28 kronor. Det finns en Twist för varje smak. Och bland Estrella snacks kan du också välja dina favoriter. Endast 30 kronor för två påsar. Estrella är ett lätt sätt att umgås. Gott nytt år önskar ICA-handlarna. Herbina Protein Shampoo och Balsam behandlar håret på djupet. Prova! Det finns en knorrsås för alla tillfällen, från klassisk bearnaise till mörkelchampignon. Någonstans här i den gamla medeltida staden Visby ligger 10 miljoner kronor och väntar på nyårsafton. Väntar på att bli utlottade här i TV3. Då bör man ha en sån här låt, en jul- och nyårslåt i sin hand. Och på sida 2 här så står det ett nummer. Och skulle just detta nummer dras på nyårsafton, då blir den här lottinnehavaren 1 miljon kronor rikare. 10 miljonärer skapas på nyårsafton i TV3. Det kallar jag ett gott slut. Jag önskar er alla dagar som smakade Sverige. En och annan sillstjärt till far och nysnö till barnbarnen. God jul och gott nytt år allesammans. We'll be right back.